God morgon, lördag. Klockan har slagit 10:10. Och jag höll på att göra mig i ordning, tror jag. Vill inte känna efter hur trött jag är egentligen. Den smällen får jag ta sen istället. Oj. Oj. Ställa jag här. Oj, vilken hemsk vinkel. Men gud. Jag kommer inte köpa något extra stativ. Det kommer jag inte göra. Nej, vänta. Mina leggings rullade ner igen. Och det gör så konstigt ont. Oh my god. Jag ska ta på mig mina örhängen. Jag har fastnat för nu korset som jag har jämt i julkalendern också. Jultomten tänkte jag ha på mig. Vad har jag här? Ja, och julgranen, de är så jäkla söta. Nej, där var inte med. Jag har den i där. Jag har blivit så svullen där. Så det är jätteskönt verkligen att ha såna silikonploppar. Jag ska ha där. Den till öronen igen. Och ingen plats. Vi ses när jag är på väg ut. Bussen är inkommen. Vi skulle vänta lite så noga på. Kan jag filma? Jag fick ju problem med padsen jämte till mina fötter och jämte till skorna. Så jävla irriterande, men jag hann ju. Jag ska ta den här bussen. Det är inga problem, så, men man blir ju så stressad. Jag blir ju så varm. Alltså jag, det kan svettigt droppa det sätt. Så liksom, Men. Det är egentligen märkligt att hon... Det är en kvinna som kör bussen idag. Hon är nog lite morgontrött. Hon ligger ute för oss. Hon stannar bussen och dörren är öppen. Men hon släpper inte in oss. God jobb. Så det på bussen. Det gör faktiskt det. Eller gjorde. Innan hon ändrade till... Ja. Dit den ska. Hämta till sitt vagn. Yes. Nej, men det är lugnt. Jag är här. Det är lite kallt om benen. Inga matrester, men det var lite saliv. Så fräscht. Jag har på mig lite ringar. Faktiskt. Det är lite svårt att fysa nu för det är lite kallt på fingrarna. Men det är jättefint. Det är inte så fint på vägarna på grund av alla avgaser och allting sånt. Men... Alltså när jag gick och la mig igår runt vid 11, det var så skönt. Jag kom i säng. Jag kom verkligen i säng. Jag har alltid solbrillor på om det blir för ljust med snön. Klarar jag inte av. Men det är rätt skönt. Det är rätt molnigt. Och det ska vara så hela dagen. Så, och det är 5 minus. Nu börjar jag prata om någonting helt annat. Avgaser. Nu går det folk på här. Då gör det också. Vi ses ute på C4 så får vi se hur mycket jag filmar där.
hann jag med en tidigare buss då. Klockan är 9:30. Jag undrar om man kommer in. Vi sitter och väntar en halvtimme. Jag är här i alla fall. Det är ju bra. Det kan ju vara så att det är något café som är öppet. Som gör att det är öppet. Det är fler som också går mot steg 4. Så jag vet inte riktigt. Om det är de som jobbar här kanske. I don't know. Annars får jag stå utanför och vänta en halvtimme. Oh my god. Jag har nu varit så stressad. Jag har nu varit där. För den ettan som jag tar i. Den skulle jag kunna ta till där i min buss. Där jag bara har gömt ett jobb. Där kommer ettan också hit här. Får se. Om man kommer in eller inte. Verkar inte så. Jag är först på plats. Så, 37 i klockan. 9:37. Och jag skulle ha tagit bussen 30 eller 40 för 20 i någonting. Så jag tänkte helt fel, jag skulle stå på stan nu. Ja. Men här är faktiskt alltså folk, antingen är det för att de ska jobba och öppna upp, eller så ska de in och handla. Det är ju öppet på City Gas, men det är så jäkla långt att gå. Ska vi se här. Där borta i City Gas. Och det är liksom hela denna parkeringen och hela deras parkering. Så redigt ska vi inte ha det. Han var bakom mig innan och filmade. Oh my god, blev lite rädd. Han går tillbaka igen och tittar på klockan. Vad gör han nu? Där finns en ingång här borta. Jag vill gå in i den ingången, för det är där jag ska vara liksom, jämte till där jag ska handla. Jag kommer inte ihåg om var Claes Olsson ligger, om det är här. Det är någon som kör härifrån. Det är en till som kommer. Det är inte bara jag som är tidig, så jäkla skön. Jag känner mig ganska dum, så jag känner. Jag fick en liten pratstund med någon som jobbar en av där utanför tillhörande huset ish, men ändå utanför. Så ja. Folk går hitåt. Jag vet inte om det är en annan buss som har kommit precis nu också. Som går hitåt. Han fortsätter. Han som gick bakom mig. Han fortsätter rakt fram där borta. Finns det inte ingång där borta. Vad tog den bilen? Alltså, när han bara satte sig i bilen och väntade. Ja, men det var ju svårt. Jag måste lägga på nu. Det kommer att ha mer folk. Det känns lite obehagligt att bara stå här faktiskt. 9:15. Och har varit inne på Kjell & Company. Jag har varit inne på vad har vi den? Stadion. Och nu ska jag kolla var Tiger ligger någonstans. Jag ska hitta en plåtshulsen också. Jag kan ju inte huset här igen. Jag är inte här så jätteofta. Flaggen taggar. Vad har vi den? Den har vi där och jag är där. Där är jag. Där är ett och där är den. Och vad skulle jag någonstans nu? Jag skulle till Claes Olsson. Alltså min dyslexi idag är inte den bästa. Det fuckar upp sig ganska rejält. Claes Olsson.
Jag vill att jag ska byta till Vacka igen, det ska jag. Nu kollar vi om det finns en tavla till jämte till Claes Olsson. Men då ska jag köpa julklappar till mamma. Jag fick fatt i en timer som var billigare med hela 20 spänn. Och så hade de, om man handlar på en viss, alltså inne på Kjell Company, förlåt. Om man handlar på en viss summa så fick man 50 kronor utav. Men jag kommer ju ta och skicka det till mamma. Originalpris. Alltså jag kommer faktiskt göra det. Åh, jag ska kolla almanacka också. Ska jag gå in och kolla på Bokakademin. Och kolla almanacka. Och kolla min budget också. Se hur mycket det har sjunkit. Men jag är jätteglad över att lura mig. Alltså, och hon var så trevlig också. Jag fick henne till att le. Så, 20:11, nu hittar jag mig till 10. Oh my god, vad mycket jul. Oh, jag har inte så jättemycket hemma. Jag har inte för mycket till all av situationen, men här är det för lite. Oh, det är jättegulligt. Oh, jag skulle behöva en mammas bil. Åh, oh, den är gula så. Jag behöver fler. De är lite för stora. Såna till min gran. Det är lite tråkiga faktiskt. Det var dem. Ja, jävlar. Alltså jag har börjat tycka om såna mer och mer. Men den var lite för mesig. Ja. Nu ska man se om man hittar någonting till julklappsspelet här inne nu då. Så då var jag färdig med julklappsspelet, så jäkla fan. Jag kommer inte visa det där i denna videon. Jag kommer göra en utöver så släpper jag den jämt till julen. Nu ska jag till H&M och jag hittar på inte pressbyrån. Jag ska inom H&M först innan jag sätter mig och tar en kopp kaffe. Jag ska göra det på Express House. Jag ska föra över pengar också. Nej, där är den inte. Det var så skönt. Klockan är 11. Jag är klar. Jag känner mig färdig. Nu är det bara liksom lite utöver. Mamma är nästan klar. Hon ville ha en äggskivare. Utan. Alltså, där är ju en som delar dem också. Så det är liksom. Ja, jag vet inte hur. Vad har vi nu? Ja, jag kommer rätt. Jag kommer rätt. Oh my god. Mitt huvud är helt slut. Så ja. Jag hade inte jättelångt ifrån 2000 och handla färg. Så. De är nästan slut. Men sen har jag ju lagt undan pengar till mina hörlurar som jag ska föra över nu. Så man inte ska gå på de pengarna på det sättet. Det var ju liksom utöver som jag har sparat till. Om inte jag hittar någonting här på H&M. Så kan jag nagellack. Det kan jag faktiskt göra. Jag kommer rätt på direkt. Så, snart kvart över 11, jag var inom Europen.
Sen om nu ska jag hitta tixar och så toalett. Sen är jag på väg hem. Perfekt. Hemma vid ett runt. Jag har inte avvisat här. Jag köpte lite på Europen faktiskt. Det blev ingenting på H&M. Jag blev för stål. Och så tar jag någonting på Europen istället. Nej. Okej. Okay. Jag ska ta lite mat. Fast Olsson. Vad ska jag göra ett ätet? Det spelar nog ingen större roll faktiskt. Toalett. Toalett. Ja, men vad fasig. Ja, men normal ligger där. Ja. Nej. Oh my god. Kan ta en tur inom normal också. Bara för att. Inte för att jag behöver handla någonting där inne. För jag är den. Jag får hålla. I pengarna. Men man ska se här i detta. Nej, jo. Express House här. Ja, det är det. Nu ska jag fika här. Jag måste gå till mig först. Så jag får gå ner om på toaletten och gå tillbaka igen. Eller så håller jag mig. Det jag var ett. Vänta på bussen. Jag har klippt mig. Hon plattade ut också. Så skönt, nu fick jag bort. 3 månader. Förflutade. Men jag ska ju klippa mig var sjätte vecka. Det har ju inte blivit så jag blev sjuk där jämt till det här eventet vi var på. På arenan för några månader sedan. Så det har liksom bara så jävla gått ut för. Jämt till den situationen så har jag inte vågat boka in heller ju. Överlag. Alltså jag köpte en almanacka. Den börjar nästa år. Alltså jag vill bara börja använda den. Den är så fin. Vi ska sätta upp den nu efter jag har visat. Och jag har handlat utöver julklappsspelet som jag började innan. Så. Ja. Jag vet inte om det syns. Ser ni där? Står på bussen. God jul. Åh gud. Jag tog ryggsäcken för att packa ner allting i ryggsäcken. Men jag köpte mig en påse istället. Ja. Nästa gång ska jag faktiskt ta med mig påsar. Och den påsen jag fick från Clas Ohlson var riktigt bra i plast. Alltså den klarar nog gav lite tyngre grejer också. Och regn. Så den ska jag faktiskt ta med i ryggsäcken. Vilken ryggsäck jag än har så ska den med liksom. Ha standarden. Det var fler som kom och som skulle visa till bussen. Men folk bor ju här också. Alltså liksom. Ja. Jag åkte förbi Stora kyrkogården jämte till ettans buss hit. Jag undrar hur den kör tillbaka dock. Jag tror att den kör ungefär samma väg. Jag tänkte liksom, det var så himla fint när jag åkte förbi. Alltså jag blev nästan tårögd. Det var så fint med snöna så här. Men så tänkte jag, man skulle kanske se om man kunde hitta en sängläkare där inom ABK. Men jag tror inte jag kommer kunna bo där. Inte på grund av hus eller någonting sånt. På grund av kyrkogården. Jag kommer nog inte för någon lång stund. Jag har ju sagt det tidigare. Jämt till Arlöv. Jämt till den lägenheten. Jag bor själv men jag är aldrig själv. Där är alltid någon. Det är bättre här faktiskt. Jag har känt av. Absolut. Senast i går. Natt tror jag. Eller så var det i går natt till idag. Något av det. Så ja. Yes. Men vi ses hemma sen. Vi gör det. Nu
Jag har fått min kaffelatte upp sig, min tomtelatte och en saffransbulle. Så jag är nöjd just nu. Men mitt huvud skriker, sov. Nu har jag 2 dagar på mig att sova. Jag är klar med julklapparna. Jag är klar med julklappsspelet. Nu kan jag få slappna av och bara få sova i 2 hela dagar. Sen var väl lätt nära. Det var lite närgångna. Så take it easy här. Alltså. Så ja. Lugn och fin. Så. Klockan har slagit 2:15. Oj. Jag har klippt mig. Alltså jävlarns skön. Med schamponering 250 kronor. Och det ingick. Alltså, det var så skönt. Jag hoppas att det blir bra nu också, för det är så svårt att säga. Jag vill ju verkligen ha det här vet. Jag vet inte vad jag tycker om luggen just nu, men nu är det slitna av och titta så långt det har blivit när det är riktigt bra fönat ner. Och att nu håller det på att gå tillbaka igen, men wow. Jag tänkte visa vad som har köpts in utöver julklappsspelet dock. Och det ska jag ju göra en extra video som läggs ut jämt till julafton. Eller dagen efter eller någonting sånt. För jag kommer ju filma lite julafton. Lite som jag brukar göra. Om jag kommer ihåg det. Jag vet inte om jag gör maten. Alltså lite så. Lite minnen överlag och lite så här. Men i alla fall. Jag köpte här på Kjell & Company. Den här. Denna kommer jag inte ihåg vad den kostar. Ja. Den var billigare än den jag hade tänkt mig köpa egentligen. Med nästan hela 20 kronor. Och sen köpte jag mina hörlurar som jag har kollat på i 100 år. De ska jag koppla nu också. Det är sådana som går runt örat. Det är lite stor. Den är jättestor. Men jag har kollat på dem så länge nu. Så jag vet inte. Så jag kände liksom. Jag har pengar till dem. Jag har lagt undan pengar. Köp dem. Varför liksom. För de andra lurarna som jag har. När jag går runt och städar här. För kåporna kan jag inte ha när jag går runt och städar. Eller plockar och sånt. 1. När jag lutar mig framåt. De kostar bara framåt. 2. De där jättevarma här runt om. Så jag måste ha propp när jag plockar, städar och whatever stuff liksom. När jag vill stänga in mig. Det var det på Kjell & Company. Jag köpte den här till mig själv på Tigor. Den kan jag... Kommer jag faktiskt inte ihåg vad den kostar. Jag orkar inte kolla på kvittot heller. Och jag vet inte hur lång den är. Jag har ett måttband egentligen. Men jag tyckte den här var... Oj, 30. Det var ju lång. Det var 2 färger. Den andra var lite mörk och röd. Men den var inte snygg. Och sen var det svårt att se med siffrorna. Alltså den är 50 centimeter. Den är ju ändå lång, lång. Det var ju jättebra. För jag har ju en... måttband på mig nu. Som jag egentligen inte tycker om att ha. Så detta är ju ändå en nyckelring så att jag skulle kunna sätta det sig i mina nycklar faktiskt. Och sen sätta en sån man knäpper av. By the way. Och den sitter ju på riktigt bra på där också. Det var det. Där. Sen var jag inne på European. Jag bara kolla. Lite så basic. Men jag köper aldrig detta annars. Köpte sådana här 2 påsar. En blå och en guld. De ska vi öppna upp tillsammans sen. När jag har flyttat allting. I promise. Oops. Ställer dem där. Och sen på. Vad är det heter nu igen. Bokakademin. Jag hittar en. Alltså jag är så nöjd. Jag är inte mycket för djur och natur så. Och detta var den sista faktiskt. Här är kvittot också. Den var rätt dyr så jag vill faktiskt inte berätta vad den kostar. Men här är det är bra storlek på det så. Och sen här. Och jag kan skriva i också. Det är papp.
Det är mest det jag måste ha planering. Och jag tyckte väldigt, alltså jag tyckte om dem. De var lite rundade istället för helt fyrkantiga. Jag tycker om de runda. Jag älskar ju iPhone för den är lite rund. Den är inte fyrkantig. Ska vi se vad jag... Vad jag får i maj. Här i maj månad. Här i maj månad. Var den inte lite tantig egentligen? Alltså, lite så faktiskt. Men det får vara. Det får faktiskt vara så. Jag vet inte riktigt hur jag ska sätta upp den här. Om det är så jag ska sätta upp en spik och sätta fast den på väggen. Eller om jag ska ha den på kylen och tejpa upp den. Jag är lite sådär. För här är också hål. Nej, där. Så jag är lite så kluven. För där jag kommer... Jag vill inte ha... Jag kan visa sen ute i köket överlag. För där jag vill ha den finns det ingen vägg. Och där finns vägg där jag inte har den. Och sen vill jag bara kommentera. De här som jag köpte på jobb. Guldvärt. Jag fryser fortfarande de fingrarna så. Men jag är varm här och uppe vid. Alltså de var så sköna. Men jag måste faktiskt vika ner dem lite. För jag har ju min klocka som är i vägen. Och detta är en gångs användning. Och de är redan liksom sladdriga och jag vet inte vad. Men jag måste faktiskt vika ner dem lite. För de är lite för långa på grund av klockan. Men annars, alltså guldvärd. Absolut. De kommer vara med mig. Kommer de faktiskt vara. Julklapparna till mamma kommer jag och visa jämt till julklappsspelet istället. Det enda var att mamma ville ha en sån här äggskärare. Ville hon ha. Och det fanns, men det fanns bara sån två i en. Den som delar också, inte bara skär i skivor. Den som delar i den i fyra bitar. Och hon har redan en sån i något slag. Men hon tycker inte om den. Så hon vill ha sån, den gammeldags. Men de hade inte det på Clas Ohlson. Nej. Det hade de faktiskt inte. Så det var lite synd. Det var det faktiskt. Men det var annat jag fick fatt i. Som jag hoppas att hon har glädje med. Och en utav dem ska jag tvinga henne till att använda. Seriöst. Det var faktiskt det jag kunde visa var lag. Och det här med hörlurarna och den här timern. Det är någon, mamma ska hjälpa mig med en utav dem. Hon väljer själv. Och så swishar hon mig pengar. Och det är så här att jag sa till henne att jag gör detta året. För att jag vill köpa dem själv. Så blir det gett i praktiken. Och om det blir fel så är det mitt ansvar. Istället för att jag ska bli besviken. Och så köper hon fel. Och så ja. Nu liksom. Men jag ska koppla den här. Jag ska koppla dem till telefonen sen. Jag ska lägga dem på ladd. Jag vet inte. Vi kan öppna dem också faktiskt. Vi kan öppna den. Vad heter det? Den. Det stod helt stilla. Nu börjar min hjärna ge med sig och rejält, och jag ska spela in julkalendern, chokladkalendern. Ja, julkalendern, nu ser ni på den, nu så vill jag ju inte att ni kommenterar. Ja, men hur fick hon ut den här, fick hon ut den där? Hur gjorde hon? Jag måste ha något verktyg. Jag kommer inte in, hur fasiken gjorde människan? Har jag den? Nej, jag tar fan inte mig sönder den. Jag ska ju ha dem så det är ju inget problem så. Men fasiken. Nu så, den går med sig. Det var lite tråkigt att de var så hårda. Hon öppnade upp till mig här också utan att jag var så osäker på om jag ville ha dem. Så hon öppnade upp allting. Där.
hade dem på fel. Jag kan inte öppna. Öppna dem. Ska vi se här. Så ser de ut och så är det med propp där. Och här är den. Det var denna lådan jag tyckte var lite för stor. By the way. Och här är den nästan. Så jag ska kolla propparna. Jag vet inte vilken som är i. Brukar inte det vara S? Storlek S i. Oj, här. Nu har vi sådana flarpisar här. Det tycker jag ju inte om. Men man kan ju också köpa sådana ploppar vid sidan om också. Faktiskt. Ska vi se. Vad har vi här? Jaha, jag kan lägga till den om jag vill. Jag behöver inte det. Det är bara om jag vill. Ja, men gud vad skönt. För den, jag avskyr den. Jag avskyr den. Alltså seriöst, nej jag tycker inte om den alls. Det är ju den funktionen jag har på de andra hörlurarna. Som jag inte tycker om. Nej men gud, jag blev jätteglad. Det är mini. Det är inte lönt för mig att ha. Så. Ska vi vända ut och in på den här. Alltså dessa ser inte så jättemycket större ut än vad vi har här i denna. Jo, jag ska ha den största storleken i. Så jag ska faktiskt se om jag kan byta. Jag får göra detta sen. Gud vad tråkigt. Att det ska vara så. Det ska inte vara så här svårt. Jag vet inte, man kan inte göra på ett annat sätt. Det heller för att sätta dit proppen. Så, det gäller bara ta i. Oj, nu börjar den synka också. Nej, det är inte så speciellt långt. Jag vill ladda er först. Jag vill bara sätta i propparna så att... Ska vi. Jag måste göra så här för att kunna trycka dit den. Så den är så. Hoppas inte det är bara jag. Där är inte. Nu börjar den också synka här. Man ska nu, där är nu lite touch på dem. Jag tycker inte om det heller. För mitt hår kan göra så att det touchar till. Jag vill egentligen att det ska vara med knapp. Att man trycker liksom. Nej. Stopp. Nu stänger vi lådan. Oh, den börjar ladda där. Är den fullladdad? Oj. Tjosan hälsan. Jag tror jag skulle behöva ladda upp den. Hållaren, nu gör jag vad den nu heter. Och här är sladden och den ska jag ta hand om. Denna ska jag faktiskt ha till hörlurarna. Alltså faktiskt. Denna gången, jag ska inte slava med det. Nu ska vi se här någon. Jag ska inte ha napp till dessa. Det kostar ju bara 500 kronor. Sen ska jag ha längst bak, det var ju skönt. Jag ska bara synka dem. Så som jag gör med mina... Nej, gud vad bra. För jag har ju app till de andra hörlurarna också. Och jag hatar den appen. Den är inte svår, det har inte med det att göra. Men det är det här, så ska den hitta den här, så ska den hitta hörlurarna. Och så är de ojämna laddade jämte till. Nej, jag orkar inte med det. Jag gör inte det. Ska vi öppna upp den här nu då? Nu behöver jag en sax och den ligger där i. Och där är ingenting jag kan ta. Där heller, jag måste resa mig. Så. Ja, där. Jag tänkte att det här var ju... Det var inte tejpad, men man visste var på sidan den var tejpad. På båda sidorna också. Och det är för att man ska lämna tillbaka där på sidan. Det är därför jag behövde saxa, men jag såg den sen.
Kaboom! Ska vi se. Här är som QR-kod till appen. Och det vet jag faktiskt inte varför jag har två stycken. Två stycken i innehållsförteckningen. Ja, vad gör. Och nu jämte till denna här så kommer jag ju sätta den med utan strömbrytare. För det har jag faktiskt i sovrummet. Så den kommer jag ha ström till sig här. Så denna kommer inte stängas av. Ska vi? Alltså det är detta jag har varit sugen på hela tiden. Oh my God. Vi börjar med den blåa. För det är ju på killavdelning-ish. Någonting sånt. Alltså det är ju värde av någonting bla bla. Jag bryr mig inte så jättemycket om det. Oh my God. Vad får man för någonting nu? Nej, den fastnar i... Aj, min almanacka. Nej. Ja, nej. Vad ska en kille ha en klämma till? Alltså. Det var jätteful också. Jag förstår varför den inte har blivit såld. Den klämman kostar 60 kronor. En konstig ring. De där pärlorna åker runt. Huller om buller. Den kostar 40 kronor. Har ingen aning vad det är för storlek. Jag vet inte vad jag tyckte om ringen heller. Men jag ska inte vara riktigt ärlig. Vad är det här? En hår? Oh, en scrunchie! En svart scrunchie! Oh my god! I like it! Ett ög. Alltså det måste vara till något halsband, armband eller någonting sånt. Jag fick ett arg. Scrunchie, vad kostar den? Jag glömde jag ju säga. 15 kronor. Ja, det här hade jag kunnat ge faktiskt. Den här kostar 10 kronor. Vad är det här för någonting? Fler ringar. Ingen aning vad det är för storlek. Alltså jag ville ha ringar, seriöst. Och jag har jättemånga. Jag har jättemånga. Jag har bara satt det. Det är ju en liten storlek nu också. Nummer 17. Ska du inte ha 16? 70 kronor. De provar vi sen. Jag tror att de är en storlek för stora faktiskt. Men jag vill ha här ute ju. Och här är någonting som ligger upp och ner. Ett par örhängen som jag inte kan använda. Jag kan inte knäppa de här. De kostar 40 kronor. Nej, de kan jag faktiskt inte knäppa själv. Ja, det går inte. Jag vet inte om min gudman har hål. Har hon hål? Hennes dotter kanske har hål i öronen. Hon kan få dem här. Alltså, så. Jag blev jättesugen på att prova de här ringarna först innan jag öppnar upp det andra paketet. Och jag är inte så här. Alltså, jämt till... priset på påsen eller, ja, ni fattar vad jag menar. Och vad det värt det och ditt och rättan, det är inte det jag är ute efter. Så jag är ute efter vad det finns i. Och jag får inte upp den här snorgrejen. Jag tvinnar och tvinnar. Jag låste den istället. Jag hatar dem. Ja, de är för de är lite för stora. Ja, de är snäppet för stora. Det är lite sådär. Halvt om halvt. Den kan jag ha där. Då har jag sett något som lite fulare. Den var fräck. Den diggar jag jättemycket. Den diggar jag sjukt med. Men den sitter väldigt mycket på knogen. Den är lite, sitter lite fel tycker jag. Har vi en sån? Jag tycker om såna. Nej. De är lite för stora. Det var för, ja, jag skulle ha haft 16. Storlek 16 på dem. Det var lite synd. Nu tar vi nästa påse. Och vänder upp och ner. Men inte på min almanacka denna gången. Så det fastnar. Oh! Fler ringar. Nummer 17 blev ännu större.
Nu ska vi se här så inte det blandas sig ihop för mycket här. En, oj, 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 oj. Den här stora klämmen. Den skulle du kunna ta, Sanna. Du har rätt mycket hår om inte du har klippt av dig där. Den kan vi ta med. För jag tycker inte om så stora klämmar. Mini, mini, den kan jag använda själv. Faktiskt. Den behåller vi. Och sen fick jag en ring i storlek 19. Så ful. Åh, klämmarna. Vad kostar de? Åh. Onödigt. 80 kronor. 50 spänn för den lilla. Jag fick 2 C i denna. Och så 10 kronor styck. Jag har ingen aning vad jag ska göra med dem. Ja, jag fick en ging här i storlek 19. Jätteful är den. Och den har kostat 40 spänn. Jag kan ha den på tummen. Men gud vad gräslig den var. Gud. Storlek 17 igen. De har inte sålt nummer 17. I ring. Här har jag en till. Och den var rätt snygg. Synd att den är för stor bara. Den kanske är bättre. Oh, oh. 50 kronor. 60 kronor. Den. Den är lite bredare så den kanske sitter lite bättre på mig. Den var jättefin. Jaha, det är en sån som sitter fast så. Ska vi se. Ja, men den sitter lite bättre på mig. Desto bredare desto bättre faktiskt. Den kanske kan passa om jag får av den här grejen. Ja, de örhängena där är inte sådana som jag kan knipsa på själv. Om det nu är örhängen, det vet jag inte. Och de ser jag ju piercingar också. Men det ser faktiskt ut som örhängen. Så ser de ut och de kostar 50 kronor. Här har vi fler ringar. Storlek 19. 70 kronor. Det var samma som jag fick innan. Exakt samma. Ja. Exakt samma ringar. Storlek 19. Vad var det för storlek jag fick där i? 17. Så det är större. De har olika sådana. Jag ska ta saxan. Ja, just det. Ska vi se här. Jag kan inte klippa in med i den metall. Flyr de överallt. Jag kan ha dem som tumringar, kan jag ha. Gud vad bra, det behövde jag faktiskt. Det saknar jag väldigt mycket. Jag ska prova den. De är lite för små, jag är lite för svullan. Det är lite sådär. Men då fick jag tumringar. Perfect, perfect. Alltså, I will like. Ja, de andra vet jag inte riktigt vad de tog vägen. Men sist men inte minst en scrunchie till. Den är så. Och den kostar 19. Jag ska öppna upp. Den är redan öppna. Åh jävla vad hård. Åh satan i gatan vad hård. För någon annan så tar den. Tycker de får inte vara för hårda. Det gör bara ont. Det gör jätteont. Det är... Jag får nu ge bort de där scruncherna. Ska vi se, vad ska jag ge bort? Jag ska ge bort den är för stor. De är för hårda. Scruncherna och den. Detta ger jag bort vad jag vet. Ja, nu är här kaos på bordet. Jag får inte plats. Seriöst. Vad tänker jag? Och denna ringen vet jag inte vad jag gör med.
Alltså seriöst, jag vet inte. Den var det fulaste ringen jag har sett. Alltså det var det vidrigaste. Alltså förlåt, ni som tycker om ringen. Seriöst, det är storlek 20. Jag vet inte vad jag tycker om kulorna. De sitter liksom inte fast. Det var alldeles du samman. Ska jag plocka undan. Var... Alltså detta är storlek 20 och det är precis att jag får på mig den. Nej, det var inte snygg. Vad den? Nej. Det var inte jag. Inte alls. Jag vet inte vad jag ska göra med dem. Jag vet inte vad det är för någonting. Jag har ingen aning överhuvudtaget. Alltså det måste ju vara till något armband eller någonting. Som sagt, jag brukar inte handla på Europen. Jag är inte intresserad. Jag är faktiskt inte det. Ska ta den. Nej. De har klippt upp påsarna här. Lägger ringen där i. Vad tog den vägen? Storlek 20. Så. Perfect, perfect. Nu ska jag spela in julklappsspelet, vad jag har köpt till det och mammas presenter eller julklappar. Och sen är det, klockan är nu snart 2:50. Jag sänker ljuset på klockan. Så liksom, så jag ska mecka lite här och lite så, sen ska jag spela in jag vill säga julkalendern, men chokladkalendrarna ska jag göra. Och mitt huvud skriker hjälp. Jag ska se om jag kan connecta de här. Den lyser fortfarande där. Men jag skulle vilja prova bara en liten stund utöver faktiskt. Jag tyckte faktiskt om. Fast själva den är väldigt stor. Så tyckte jag mycket om den ändå. Jag tackar för mig för idag, så ses vi när vi ses igen. Så ni får ha en bra dag när ni ser det här. Så ses vi när vi ses helt enkelt. Jag har avslutat men jag återkommer igen. Jag står här i sovrummet och jag ska bara vänta. Jag tänkte inte mig för, så här står jag och bölar och mår jättedåligt på ett eller annat sätt. Jag har den andra telefonen här. På grund av att denna behövde ju wifi, internet utifrån. Och jag har ju inte det, jag äger inte det. Så jag tänkte jag connectar denna telefonen till denna 11. Så det blir wifi jämt till den situationen. Laddar ner appen, synkar, whatever stuff och allting sånt. Tror ni att det går? Jag fattar mig inte på appen. Alltså den är säkert skitbra när man fattar sig på den. Men jag tyckte nej. Den var skitdålig. Jag kommer inte lägga ut den. Och rekommendera den. Det kommer jag fan inte göra. Nej. Det var jätterörig. Och det har ingenting med min dyslexi att göra. För det var väldigt mycket bilder och så här. Men det är liksom ingenting så. Alltså. Alltså, jag vill ha det här att synka det här, det är dit där, bilder, inte för mycket text och alltså, sådana grejer. Men jag tyckte den var skitdålig, jag ska ställa er här. Alltså det har tagit mig så lång tid, jag fick ju inte kå så besviken på mig själv. Det står faktiskt wifi här. Att jag inte såg det. Men jag får ge bort denna också. För jag kommer inte kunna lämna tillbaka denna. De kommer inte ta tillbaka den.
Jag kommer att få tillbaka pengarna för att jag har tog ju det på 50 kronor och det var straff. Jag vet inte vad. Den ska nu vara där, jag tror. Kommer inte ihåg hur. Eller ska den. Nej, den ska inte vara. Ska den vara så? Ja, det ska den fanta mig. Den ska i. Gud vad dumt. Vad fan. Nej, det är inte till den. Var det bara det? Men hur ska denna kunna stå på den? Hur har de gjort här? Den hittar i alla fall inte connection. Jag fattar inte om den hade hittat. Alltså lite så. Det var väldigt märkligt att den ska stå så. Ja, där. Men den skramlar i alla fall inte. Ja, whatever. Jag hittar inte grejer. Innehållet till. Ja, men det var någon instruktionsbok till den här. Väldigt. Och lampan i hallen, den stora lampan, krusidullen, har ju gått i sönder naturligtvis. Den går med sig, den puff. Vilken är denna till? Är det till denna? Är det till den? Det är till den. nej, så det var skittråkigt. Det ska vara en, vänta. Hej igen. Åh gud. Snorid. nu är allting här i. Och jag hittar till slut. Det är, man ska bara röja. Det är ju bara det. Vad blev klockan? 4. Och jag har inte duschat ännu. Vad var det jag sa? Det kommer ta en liten stund där och bla bla bla. Och så ska jag duscha. Ja, alltså jag har inte gjort vänskalendern nu. Min vän med chokladgrejerna. För denna, för fan, alltså jag är så arg, jag är så jävla arg. Alltså inte bara på grund av att det var för wifi, alltså liksom så. 1, jag skannar QR-koden, den, får inte, kommer inte in på där jag laddar ner mina appar, vad är det, Apple Store. Nej, då får jag skriva av. Så det gör liksom inte automatiskt. Och det har du gjort på denna och det är 10. Och det är liksom 11 Pro Max. Alltså seriöst. Och sen när jag väl laddar ner den så ska jag connecta min mail. Jag har 2 stycken. Jag tar den som jag tycker bäst om av de 2. Jag ska få någon kod. Jag får ingen jävla kod. Jag väntar. Det är liksom 2 minuters. Jämt till tid och rum. Får ingen kod. Jag trycker igen. Jag trycker igen. Och sen trycker jag på att jag inte får någon kod. Då står det på engelska. Då gör jag upp. För jag orkar inte kopiera det. Gå in på den appen som hjälper mig att läsa. Oavsett. Eller översätta det på Google. Whatever stuff. Det tar mig för lång tid. Så jag tar min gamla mail. Som jag inte tycker om. Synkar den. Tror du inte jag får någon jävla kod? Så här. Vad är problemet? Vad fucking är problemet? Så jag synkar koden. Kommer in på appen. Då vill den ha wifi. Den hittar inget internet. Och jag blev liksom, vadå wifi? Den ska gå på min telefon. Den ska ju, alltså liksom. Och då bröt jag ihop. Där bröt jag ihop att jag inte var så energisk. Alltså liksom, jag ska ta den med ner. Jag vet inte om mamma kan prata snällt med dem och få kvittot. Så kan hon behålla kvittot. Och alltså liksom. Om hon inte kan få tillbaka pengarna så gör det. För jag vet inte hur. Ja, för här är allting i den. Där är allting i den. Så det är liksom inget fel på den. Det var bara det att jag har inget internet hemma.
Ja. Så det var lite surt. Det var det. Och jag orkar inte ta den striden att liksom dividera. Alltså jag gör inte det. Och sen var det ju 50%, eller 50 kronor ju, jag tog. Så det blev ju billigare också, så jag vet inte. Jag får ge den gratis till någon. Jag kan fråga sen om de vill ha den. Jag tänkte inte. Så jäkla irriterad, jag tänkte inte. Att det skulle vara med wifi. Och att jag inte ser det. Det är stort. Man kan ju inte missa det heller. Jag var så inne på att ha den. Jag var så jävla inne på att ha den typ av. Och de gamla finns nog inte längre heller. Jämte till, vad är det heter? Med de, alltså gamla. Jag tror inte de finns. Så liksom. Och jag kan inte liksom ringa till, eller ringa, höra av mig till min god man. Om att jag ska ha wifi hemma bara på grund av det här. Det blir alldeles för dyrt. Alldeles för dyrt. Men jag är jättebesviken på mig själv. För det är ändå liksom pengar. Jag vet inte. Jag vet inte vad jag vill göra. Jag vet inte det. I don't know. Jag vet inte om det går att lösa på grund av den här 50-lappen heller. Actually. Jo. Jag ska byta om, göra vänskalendern. Och sen ska jag hoppa in i duschen. Och sen ska jag laga mat i lugn och ro. Och sen ska jag sätta mig i min soffa och vara ledsen. Vad är det idag? Det är lördag. Jag skulle kunna ringa till mamma nu också. Så är det gjort. Avslutar vi igen.